Okay. Vi tittar på den här uppgiften. Man väger en flaska som innehåller en vätska. Då flaskan är fylld med 4 liter. 4 liter. Den väger 5,3. Okej, okay. Det är en punkt. Fylld med 12 liter. Väger den 14,9 kilogram. Okej, okay. Så om vi har två punkter, vi kan lösa uppgiften med y är lika med kx adderat med m. Så har vi y är lika med kx plus m genom att lösa k först och sen m. Vi kan börja med k. Så k är lika med 14,9 subtraherat med 5,3 genom 12 subtraherat med 4. Så 14,9 subtraherat med 5,3. Det är ju 9,6. Dividerat med, vad blir det, 8? Så dividerat med 8. Där är vi 1,2. Okej, okay. Hur mycket väger en liter av vätskan? Jo, det är ju 1,2. 1,2 kilogram. Okej, okay. Det här vill jag redan ge. Den här är ju 1,2 kilogram per liter, betyder det. Okej. Okay. Och då läser vi m. Vi kan använda den här punkten, så har vi 5,3 är lika med 1,2 multiplicerar med x, det är 4, adderar med m. Subtraherar vi med 4 gånger 1,2, 4,8. Så 4,8. Så har vi m är lika med 5,3. 0,5. Så svaret är B är 0,5 kilogram. Eller 500 gram. En annan flaska fylls med 25 liter av samma vätska och väger då 35 kilogram. Hur mycket väger den här flaskan? Okej, okay, det vet vi redan. Då vet vi redan att K är 1,2. Vi har en punkt som är 25. Och 31,5. Så har vi y är lika med 1,2x adderat med m. Vi ska leta efter m här. Och vi använder den här punkten. Så har vi 31,5 är lika med 1,2 multiplicerat med 25 adderat med m. Så om vi subtraherar båda led med 1,2 multiplicerat med 25. Det är 30. Multiplicerar med 30. Subtraherar med 30. Det är 0. Så vårt m är 1,5 kilogram. Så den här blir 1,5 kilogram.